När jag var 8 år så räddade jag regnskog. På mitt fritids hade vi en basar där vi sålde saker som vi tillverkat själva. Det som sålde bäst var broscher gjorda av målade fjärilsmakaroner. För pengarna så köpte vi regnskog. Vi fick ett diplom där det stod att avdelning blå har räddat 5 fotbollsplaner regnskog från skövling. Men det var inte bara min klass som gjorde detta. I hela landet så drejades det skålar, bakades bröd, målades teckningar. Sammanlagt över 400 000 barn i Sverige köpte regnskog. Jag minns hur glada vi kände oss. Jag berättade för mamma att idag så räddade vi regnskogen i skolan. Men gjorde vi verkligen det? Står skogen vi köpte kvar? Det har gått nästan 20 år sedan vi hade vår basar. Jag vill åka till exakt den platsen där min klass räddade skog. Går det? Gjorde vi verkligen någon skillnad? Eller målades alla dessa fjärilsmakaroner förgäves?